you always jump to? Do I really want you when you know that I do? Till en ny vlogg. Jag har precis kommit hem från att ha lämnat av barnen och Rille på jobbet. Och jag tänker att jag ska faktiskt sminka mig lite idag. För att jag vloggar och jag vill se lite fräsch ut för en gångs skull. Jag ser alltid så sliten ut i mina vloggar har jag insett. Så nu sätter vi på oss lite lätt smink bara. Jag minns inte sist jag vloggade, det var väl en och en halv vecka sedan kanske. Det har liksom, jag har haft fullt upp, jag har tentapluggat som ett arsel. Och jag hade min tenta i fredag den 13. Och tyvärr så tror jag att det gick åt pipsvängen och att jag kommer behöva omtenta den här gången. Vilket suger, att allting annat är ju liksom klart i termin 3, jag har inga rester mer. Men så är livet ibland. Den här veckan har vi en 4-åring hemma snart, på lördag. Stella fyller 4 år, vilket är helt galet att jag har en 4-åring hemma snart. Jag blir typ blödig när jag tänker på det. Och hon är inne i en superrolig fas just nu. Något. Hon är så arg. Jag vet inte om det är någon så här... Eller jag vet nu, vi har liksom googlat och läst att 4 år är... en liksom väldigt känslig ålder och att de liksom går igenom ganska mycket emotionellt. Och det märks för att hon pratar väldigt mycket om döden, hon är väldigt upprörd emellanåt. Så att ja, vi liksom typ trippar på tå här hemma emellanåt. Alltså minsta lilla grej kan man kanske säga. Ja, sätta igång henne, typ som att tröjan sitter konstigt eller... I natt kom hon bara in helt plötsligt till mig och Rillo liksom så här skrek att Rillo skulle komma och lägga på henne täcket. Och typ såhär, inte ens trevligt, utan hon bara, kom in och lägg på mig täcket. Men så har det nog inte hänt så mycket. Intressant. Rillo och jag har köpt en ny matta till vardagsrummet. Den har inte kommit ännu, jag beställde den igår. Men det betyder att vår nuvarande matta ska troligtvis få flytta upp i sovrummet. Och det är för att vår nuvarande matta blir förstörd av kaminen. Kaminen sotar ju av sig. Vilket gör att mattan har blivit liksom lite mörk på vissa ställen. Och den kostade ändå några tusen lappar den här mattan. Så att det känns ju tråkigt om den ska bli förstörd. Så jag har beställt en ny matta som vi ska ha i vardagsrummet. Som är lite mer slittålig. Och typ lite lättare att torka av. Jag kan lägga upp en bild på den här. Då kommer ni bara, du har köpt en till vit matta. Ja, den är liksom beige-vit. Men den är, så som jag har läst, liksom mycket enklare att hålla ren. Så idag ska jag bland annat ta bort mattan i vardagsrummet och dammsuga ordentligt där. Och dammsuga uppe på övervåningen. Och om jag kan, jag tror inte det för jag tror inte jag orkar bära våran säng själv. Eller lyfta våran säng själv utan att få ryggskott typ. Så ska jag försöka putta under mattan där, annars får Rille hjälpa mig med det. Förresten, jag glömde säga det om saker som har hänt. Jag fick en flip här i förra veckan och klippte, har ni sett på, om ni tittar på TikTok, så har ni säkert inte undgått att se någonting som kallas för The Butterfly Haircut. Om inte annat så kan ni gå in och söka på det. Så för det fick jag en flip här om dagen och bestämde mig för att jag ska minsann klippa så. Jag tycker inte att det blev lika bra på mig som jag tycker att det blev på många andra på TikTok. Det här blev lite så där, den här delen här. Men jag hatar inte. Och jag tänker att det är bara hår, det växer ut. Jag är inte så jävla kinkig när det gäller sånt. Jag har väldigt ofta tofs dessutom eller fönar in håret. Och när man fönar in håret så blir det väldigt fint faktiskt. För då blir det verkligen det här, det lägger sig liksom som i... Ja, jag vet inte hur man ska förklara. Jag tänkte att jag kunde visa upp lite födelsedagspresenter som Stella ska få. Som jag inte har hunnit packa ner ännu. Eller slå in heter det ju. Hon ska nämligen få bland annat lite dockhusmöbler. Och de har jag redan hunnit slå in.
Men hon ska också få av mig och Rille då, då lite kläder från Sara, eller två par. Så då är det först den här tröjan med sån här, alltså den här är så fin, jag dör. Med sån här små, oh, jag sitter på golvet på knä. Så. Med sån här små volangärmar. Och mönstret är så fint. Och så tillhörande byxor. Som ser ut så, med en liten snöre i midjan, dock bara för detalj. De är inte, det går inte att dra i själva snöret, men den är mest för detalj. Så. Sen har jag också gått på samma tema fast i en vit blommig tröja. Med blommor på. Så. Med liksom lite typ såna här ärmar, tror ni ser. Tycker den här är så fin i mönstret. Och sen tillhörande till den här tröjan då. Byxor. Som är liksom utsvängda i benen. Så de här kommer vara jättefina, tänker jag, till våren. Jag tror att de kanske är lite långa. Men hon växer. Som bara den just nu. För att hon... Eller vi misstänker att hon är på väg in i en växtspurt. För att hon äter som en häst. Alltså hon äter hur mycket som helst. Hon är jätteduktig med mat just nu. Och hungrig hela tiden. Så att jag misstänker att hon är på väg in i en växtfas. Så att det här fick hon då av oss. Nu ska vi se. Jag kan typ inte sitta så här. Aj, vänta. Nästan gå bort till mattan. I samma beställning så fick hon en ny vårjacka från Sara också. Fast den här är då från mamma och Uffe. Den är liksom lite så här. Nästan lite, jag vet inte hur man ska förklara det, men det ser ut nästan som att den har en volang ner till. Och sen har den en liten luva. Och så har den knappar som ni ser där. Och sen har jag också lagt en beställning från pappa till Stella. Från Lindex. Jag hjälpte pappa beställa. Oj, vad stor den är. Oj. Den kanske ska vara det. Men gud, den såg jättestor ut. Ja, en blommig klänning i alla fall. Vi får prova det här, tänker jag. Annars får vi byta. Men den här såg jättestor ut. Ser ni hur bred den ser ut? Den kanske ska vara så. Ja, jättefin i alla fall. Blommig, långärmad klänning. Så allting ser väldigt stort ut nu, bara för det. Det är ändå 4-5 år. Hon blir ju 4, så att... Jämför med Sara. För att om jag kollade ändå upp... Nu när jag fick hem grejerna så kollade jag hur de liksom... Jag la dem mot hennes nuvarande storlekar i 110. Och de här stämde ändå överens. Men om ni kollar på 110... Alltså, det här är ju bara sjukt. Det här kan ju inte vara på riktigt. Kolla! Fan vad sjukt. I alla fall. Den här och matchande... byxor till. De här såg lite mera... Ska vi jämföra byxorna också när vi ändå håller på? Alltså, kolla! De är visserligen typ lika långa. Vänta. Nej, det såg ut som det var en fläck. Nästan lika långa, men bredden är ju enormt stor skillnad på. Det är lite oroligt för att det här inte kommer sitta något bra, faktiskt. Nu är det dags att ta tag i det här med mattan, för sen är det dags att sätta sig och plugga. Har vi suttit med vårt grupparbete, det sista för den här terminen, så nu är jag klar med det. Eller klar, jag ska typ korrigera och finslipa på det lite, men jag orkar verkligen inte göra det nu, utan nu ska vi ta tag i det där. Ja. Kaoset. Jag vet inte om det syns på kameran. Men om man tittar på hur den ser ut här.
versus hur den ser ut här, så har den ju verkligen blivit lite missfärgad. Den här delen är den jag tror har legat innerst bakom bakom fåtöljen liksom, eller bakom soffan, så att den har ju verkligen inte blivit exponerad för något smuts överhuvudtaget, medan det här liksom är det som har legat utåt. Men så nu är den i alla fall utplockad. Det var ett rent helvete, kan jag tala om för er, att få bort den. Står här och funderar på om jag verkligen kommer greja det här projektet själv. Men sen står jag också här och funderar på varför jag inte skulle göra det. För att jag brukar kunna greja såna här grejer själv. Men det innebär ju att jag måste flytta ut alla möbler. Vi provar, tänker jag. Kan ställa blommorna i fönstret. Missat att tvätta den. Jag tänker att jag vloggar resten från mobilen. För nu ska jag åka och handla. Jag inser att om jag ska hinna allting så måste jag börja baka bullar idag. Vilket innebär att jag har plockat fram degogrejer nu. För att det ska bli rumstempat. Och insåg att vi har typ ingen mjölk hemma. Så jag gör så att jag gasar iväg till affären. Och går in på Dollarstore samtidigt när jag ändå är i ICA. Så att ni får hänga med mig på affären helt enkelt. Jag måste nämligen slänga in vissa grejer i frysen pronto. Så först ut. Kladdkaka. Vegan. Eftersom ni har veganer som kommer på kalaset. Och jag vägrar baka veganska grejer. För jag är skitdålig på det. Jag har försökt. Och jag rent psykiskt som jag känner idag orkar inte ta mig an det projektet den här gången. Kanske i sommar på Leos kalas. Att jag försöker göra ett nytt försök. Men ja. Vi har veganer och folk som inte tål gluten och grejer. Så då är det lika bra att köra vegansk köp och grejer. Så vet du vad man får. Så missar man inte någonting. Och så blir det någon som inte kan äta. Ja. Så och vegansk glass. Den här är faktiskt jäkligt god. Kladdkakan är också god. Men jag föredrar den icke-vegan. Mjöl. Tillbakning. Tallrikar. De hade, som tur var, inte på Dollarstore dock. Men ICA hade enhörningstallrikar. Och jag tror att de här matchar ballongerna som jag har köpt istället. Så det är bra. Så jag köpte 2 pack sådana. Och likadana servetter. Två pack mjölk. Jag köpte också muggar. 1 pack. Typ. Till och limpaket. Citron. Och guld. Det vill säga smör. För det är typ lika dyrt som guld nu för tiden.
De hade inte extrapris någonstans. Annars köper jag aldrig smör om det inte är extrapris, för att det kostar 60 spänn. Det här kostar 55, men riktigt smör 65 spänn på mitt Ica i alla fall. Så att, ja, men det var det jag köpte. Och det här kalaset gick på 400 spänn. Så det är så himla kul att handla just nu. Jag kom ju faktiskt hem från Stadsmissionen med en ny jacka som jag tyckte var assnygg, ascool. Jag tror att jag visade den, eller jag filmade, men jag kan visa igen. Den är från Sara alltså, på svenska. Jag vet inte varför jag leker internationell. Det är en XS, men den var faktiskt så här boxig i modellen, så det gör ingenting att det är en XS. Så att, den ser ut så här i alla fall. Gud vad den inte gjordes rättvisa det här ljuset. 200 riksdaler för en jacka, och den är typ, den ser ut att vara i ny skick, så den säkert aldrig använt. Kanske en gång eller något i så fall. Jag köpte begagnat av en tjej som aldrig hade använt det. Så det är liksom de här byxorna eller tightsen. Och sen matchande topp. Och jag tänkte att jag skulle åka och köra lite axlar, bröst och triceps idag. Så det blir ett relativt kort pass. Sen ska jag hem och baka ut de här bullarna som vägrar jäsa. Så antingen var det fel på gästen. Eller så... För den hade gått ut igår, men den såg liksom fräsch ut, så det borde inte vara en fara. Men jag ger dem en timme liksom jästid till. Och jag kommer med största sannolikhet inte filma på gymmet, för det brukar vara rätt mycket folk på den här sidan. Så att jag tänker som så här, att jag avslutar den här vloggen här. Den har blivit ganska lång ändå tror jag, för att vara en endagsvlogg. Jag gör ju sällan såna. Men tack för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera, gilla och så ses vi igen i nästa video helt enkelt. Hejdå!